5 Swedish words every day. Day 2. Tågstation. Tågstation. Jag går till tågstationen för att ta tåget till Stockholm. Jag går till tågstationen för att ta tåget till Stockholm. Jag går till tågstationen för att ta tåget till Stockholm. Buss. Buss. Jag tar bussen till jobbet varje dag. Jag tar bussen till jobbet varje dag. Jag tar bussen till jobbet varje dag. Biljett. Biljett. Jag behöver köpa en biljett till bussen. Jag behöver köpa en biljett till bussen. Jag behöver köpa en biljett till bussen. Spårvagn. Spårvagn. Spårvagnar går från centrum till hamnen. Spårvagnar går från centrum till hamnen. Spårvagnar går från centrum till hamnen. Avgång. Avgång. När är nästa avgång till Göteborg? När är nästa avgång till Göteborg? När är nästa avgång till Göteborg? See you next time.